Vi befinner oss just nu mellan Nora och Lindesberg, här vid sjön Uskens södra strand. För här hittar vi nämligen Siggebohyttans bergsmansgård, en av de mest storslagna från Bergslagens storhetstid. Här i Bergslagen har järnhantering och bergsbruk alltid varit några av de viktigaste näringarna. För här fanns nämligen allt. Vi har stora skogar, järnmalm i bergen och stora vattendrag. Och vi kan även idag se spår av både hyttruiner och gamla hyttor. Det var Anders Olsson som lät bygga den här gården i slutet av 1700-talet. Och i början av 1800 stod den färdig. Knappt 20 år senare så tar hans son Anders Andersson över gården, bara 17 år gammal. Och det är han och hans familj som man får följa nu när man besöker gården. Siggebohyttan är en berättelse om en familj, ledd av en familjefar och bergsman som lyckades väl under sin tid genom väl förvaltat arv. Men även hårt arbete och stor kunskap om att hantera och förvalta naturresurser. Nu står vi vid mangårdsbyggnaden, ett gammalt ord som betyder huvudbyggnad eller bostadshus. Och det här huset är nästan 40 meter långt och består av 14 rum och 3 kök. Längs med hela huset ser vi en loftgång som går längs med hela yttersidan. Det sägs att loftgången är en av de längsta i Sverige. Och det är väldigt ovanligt att se det på en sån här typ av byggnad. Oftast kan man se det på en loftbod, men inte på ett bostadshus på det här sättet. Huset är gjort av timmer, rödmålat och vi ser ett fint stort torvtak. På taket ser vi även kronprydda skorstenar i gjutjärn. De visar på att här bodde en välbärgad bergsman. Gården består också av flera ekonomibyggnader. Och idag är det några av husen som står kvar. Vi har en loftbod, stall och smedja och även en drängstuga som nu är café och butik. Bergsmännen här på Siggebohyttan tillhörde kategorin välbeställda. De ägde många gruvandelar i de stora gruvorna och hade mycket jordbruksmark. Både Anders Olsson och sonen Anders Andersson köpte under sin tid upp mycket av marken här i området och kom till slut att äga nästan hela byn. Familjen har bott här på platsen i många generationer och det har gått i arv från far till son. Anders Olssons far, Olof Persson, tyckte att det här var ett skrytbygge och gillade inte alls sonens idéer om att bygga så här stort hus. Titta bara på alla fönster. Olof Persson levde under 1700-talet, en tid då bondesamhället präglade både hans liv och ideal. En tid då man bodde och arbetade på samma plats och där man tillverkade mycket av sina saker själv. Anders Olsson däremot kom att symbolisera den nya tiden när det inte bara behov utan begär också fick ta plats. Det man ska komma ihåg under den här perioden i slutet på 1700-talet och början av 1800-talet är att mycket förändras i samhället. Vi börjar se ett konsumtionssamhälle byggas fram och det blir ännu tydligare när Anders Andersson sen tar över gården i mitten av 1800-talet. Nu är vi hemma hos Anders Andersson och Katarina Israelsdotter. Här i 14 rum och 3 kök kan vi se hur familjen bodde i mitten av 1800-talet. Här nere kan vi se mer av familjens privata delar, såsom sovrum, vardagsrum, kök, men också Katarinas egna rum och Anders kontor. Anders Andersson var utan tvekan en framgångsrik bergsman. Det sägs att han var sträng och temperamentsfull, men han hade också andra sidor. Han gillade att umgås och bland annat sjunga. Men utan sin fru Katarina hade aldrig framgångarna varit så här stora. Jag tänker att vi ska gå in och kika hur hennes rum ser ut. Katarina var enligt lag och tradition underställd sin man Anders. Men här så hade hon lika stor betydelse för gården. Det var hon som skötte ekonomin och hushållet och hade stort ansvar här med den dagliga driften. Katarina och Anders fick tillsammans 17 barn.
9 söner och 8 döttrar, men det var bara 7 av dem som nådde upp till vuxen ålder. Och nu står vi i Katarinas egna rum. Här hade hon sina egna möbler och det var här hon tog emot sina besök, till exempel när grannen kom över. Och här kan vi se även sockerlådan. Och sockret var en riktig lyxvara på den här tiden. Så även om familjen hade det gott ställt så portionerade Katarina ut till hela familjen. Här inne står också en bergslagskamin, något som man kan se överallt här i Bergslagen, och även här i huset ser vi flera stycken. Just den här är gjord i Öskevik 1861. Här i köket var det nästan alltid full aktivitet. En vanlig dag kunde börja 3-4 på morgonen och sluta sent på kvällen. Och just det här köket var husets hjärta. Det var här allt dagligt arbete sköttes. Det var även här som både anställda och de äldre barnen åt sin mat och pigorna sov. De fick sova i de här borden som även användes som sängar på kvällen. I det här köket förvarade man också bröd. Det gjorde man uppe i taket. Bröd bakades 2 gånger per år och att hänga upp dem så här i taket var också ett effektivt sätt att hålla råttorna borta. Här inne kan vi se många föremål som är gjorda här på gården eller runt omkring i bygden. Men under den här tiden kom det även mycket nya vanor som krävde att vi köpte en hel del nya föremål. Ett exempel är kaffe. Kaffe var väldigt nytt och exklusivt på 1800-talet, men det krävde en hel del föremål. Till exempel behövde man en kaffekvarn, kafferostare, men även en kaffekanna och koppar. Anders Andersson, precis som sin far, älskade att dricka kaffe och det sägs att han drack uppemot 16 koppar en dag. Nu kommer vi in här i festsalen och här är väggarna prydda med de här fantastiskt fina väggmålningarna. Men de här väggmålningarna är faktiskt flyttade hit från en annan bergsmansgård i Hyttnas. Men de målades omkring 1830 till 1840. Tittar vi närmare på en av målningarna, den här, ser vi Karl XIV Johan. Och han kröntes 1818 och ansågs vara en väldigt folklig, modern och populär kung. Därför kommer vi se honom mycket på just sådana här målerier, men också på andra varor. Karl Johan ansågs väldigt stilig och influerade oss i både mode och inredning. Men det har alltid funnits människor som har inspirerat och influerat oss i både vad vi har på oss, inredning och de rådande idealen. Det kunde vara prästen, brukspatron, en bergsman, men också kungligheter. Anders och Katarina var sociala och hade ett stort umgänge. Och här uppe på övervåningen fanns det många rum just för att umgås och representera. Katarina gillade att bjuda på stort och här fanns det plats för många gäster. Vi ser här uppe mycket nyare möbler än vad vi såg där nere. Och många av möblerna här är inköpta utifrån. Till exempel har vi den här soffan, en 17 fruntimmers soffa. Kulturellt stod den här familjen emellan bönderna och borgarna. Men de var rikare än de flesta bönderna här i trakten. Och med det här stora huset och all dess inredning kunde Anders och Katarina visa upp sin status och vilka de ville vara. Och man kan tänka sig att de influerade många här i trakten med sin smak och livsstil.
Anders Andersson dör 1870 och i och med det kan man säga att Siggebohyttans storhetstid är över. Industrialiseringen kommer in i Sverige under slutet av 1800-talet och i och med det går det sämre för bergsmännen. Deras arbete blir mer hantverksmässigt och inte alls lika lönsamt. 1910 förvärvas gården av föreningen Örebro landsmuseum. De restaurerar gården och det blir ett hembygdsmuseum. Idag är det Örebro landsmuseum som driver gården och vi håller uppe för besökare sommartid. Ja, nu har vi kommit till början av den här vandringsleden som vi ska gå. Den är 800 meter lång. Och här viker leden av in mot skogen. Och den kommer så småningom att ansluta till den gamla kyrkstigen. Och den stigen har man vandrat ända sedan medeltiden fram till kyrkan i Lindesberg som byggdes på 1300-talet. På den tiden så var det kyrkoplikt som man hade i Sverige. Och det här med kyrkoplikt, det låter ju tungt och tvångsmässigt. Men jag tror att det var så att man gick ganska så frivilligt till kyrkan. Men när man kom till kyrkan och prästen började predika så hade man också ett inslag där man läste upp vad som hade tilldragit sig i riket. Så det var som den tidens nyhetskanal kan man säga. Och efter gudstjänsten så träffade man alla andra sockenbor på kyrkbacken och där kunde man prata, umgås, ha det trevligt, göra upp affärer, skvallra och kanske man också träffade sin tillkommande trolovande. Anders Andersson, alltså han som ägde Siggebohyttan, han färdades den här vägen många gånger. Och det berättas också att han inför sin död hade ett önskemål. Att jag vill färda samma väg som mina förfäder har gått, samma kyrkväg som man har gått i generationer tidigare. Och inte på den här vägen som man faktiskt själv hade bekostat. Så viktig var den här leden för människorna på den tiden att det var en tradition att gå här. Anders Andersson han var ju förmögen. Han byggde upp hela stora Siggebohyttegården. Och hade han stått här idag så hade han faktiskt kunnat säga att allt ni ser här så är mitt. Skogen var väldigt värdefull. Han ägde också gruvan som vi kommer att gå till så småningom. Det här är ju en tid som helt är borta nu. Men vi kan se spåren utav den. Det finns lämningar kvar som berättar om en annan tid. Om den tiden som Anders Andersson levde. Och nu ska vi gå och kika lite mer på de här lämningarna. Ja, går man i Bergslagens skogar så är det väldigt vanligt att man hittar sådana här kallade kolbottnar. Och vi har en kolbotten här bredvid oss. Kolbottnarna är i allmänhet ganska svåra att upptäcka för ett otränat öga. Men vet man vad man letar efter så är det ganska lätt. Det som kännetecknar en kolbotten det är att det är en öppen yta. Det växer inte så mycket. Den är cirkelrund, ungefär 3 meter i diameter. Och det som verkligen avslöjar att det har varit en kolbotten det är faktiskt att man ser träkolsrester som är blandat med jord. Och vad är då en kolbotten kan man ju undra? Jo, det är helt enkelt en plats där man har framställt träkol. I våra dagar så säger vi grillkol, det är precis samma sak. Och det här kolades överallt i skogarna i Bergslagen förr i tiden. Och den här träkolen den användes som bränsle i masugnen när man skulle smälta järn. Och det gick åt enormt mycket träkol för att smälta järn. Och därför så ser vi väldigt ofta sådana här kolbottnar i skogen. En sån här kolbotten den bestod av staplad ved som man täckte med ett lager utav jord och som man sedan tände på.
Och knepet var att det här fick inte brinna för mycket och inte för lite. Brann det för mycket, då brann hela kolmyllan upp. Och brann det för lite, då slocknade den. Och det här gjorde att de som vaktade de här kolmyllan, de fick passa på den här dygnet runt i 4 veckor. Och det gjorde att man fick inte sova helt enkelt, utan man var tvungen att vara vaken. Och bredvid sådana här kolbottnar så kan man ibland hitta rester av kojor där de här kolarvaktarna bodde. De är ofta små, så de kunde nästan inte lägga sig raklång, och det var ju för att de fick inte somna helt enkelt. Och det gjorde då att de blev ju naturligtvis väldigt trötta, och ibland så visste de inte om de var sov eller om de var vaken, och ibland kunde fantasin blandas med verkligheten. Och det var i det här som föreställningarna om Skogsrått uppstod. Skogsrått, hon var en vacker kvinna enligt folktron, och hon kom och besökte kolvaktaren och försökte locka med honom hem. Men om hon då var lite oförsiktig och vände ryggen till, då kunde svansen sticka ut under klänningsfållen. Och då förstod han att här är Skogsrått. Nu är det farligt, nu är det bäst att jag passar mig. Och han vaknade till och kunde återgå till arbetet och vakta kolmyllan igen. Många sådana här berättelser finns det i folktron i Bergslagen som man kan ta del av. Ja, nu står vi vid kanten utav gruvan och blickar ner mot den spegelblanka ytan. Fåglarna kvittrar och det är fint väder. Annat var det för 100 år sedan. Då skulle vi kunna höra pumparnas plaskande och slurplande ljud. Vi skulle kunna höra gruvarbetarnas slag mot borrskaftet. Gruvarbetarna, de fick hålla på i 6 timmar och slå på denna borr. 6 timmar tog det att borra sig ner i berget, 60 till 80 centimeter beroende på hur hårt berget var. Sen när det var gjort skulle man fylla hålet med sprängämne. Använde man dynamit så var det säkrare för gruvarbetarna, för att den var inte lika explosiv som den farliga nitroglycerinet. Den hällde man i gruvhålet, och råkar man då spilla en droppe utanför, så behövdes det inte mer än att man tappade släggan bara 4 centimeter ovanför den, så small det. Gruvarbetarna fick ju jobba nere i gruvan utan skyddsutrustning. Ingen hjälm, inga skyddshandskar, inga skyddsglasögon. Och det gjorde ju då att de var utsatta mycket för ras, stenar som föll ner. Eller stensplitter som for runt. Och det kunde ju orsaka att man skadade synen. Så många gruvarbetare förlorade sin syn eller blev invalidiserade. Många gruvarbetare tyckte ju ändå att lastningen var det jobbigaste. Och då skulle man alltså, för att vinna tid, lyfta stora stenblock i tunnan. Eller ta den extra tiden och slå sönder det. Och sen kanske ha lite lättare att lyfta i det. Men det var väldigt tungt arbete, och en gruvarbetare, han lyfte flera ton per dag. Ja, vi pratade ju alldeles nyss om hur svårt och tungt det var att få upp järnmalmen ifrån gruvan. Och där hade man olika sätt som man löste det här på. Och här där vi står nu så kan vi se ett sätt som man använde sig vid gruvorna som var väldigt vanligt, och det är en så kallad hästvind. Nere i gruvan så var ju tunnorna, och där band man fast tunnan med ett rep som gick upp över gruvkanten och upp till ett löphjul som var fastsatt i en ställning alldeles vid kanten utav gruvan. Repet gick över löphjulet fram hit till mitten utav den här platsen, där det fanns en vridbar tunna som repet var fastsatt i. Och genom att hästar då var kopplade till den här tunnan som gick att vrida, och att de började gå runt, så lindades det här repet upp. Och på så sätt så fick man ganska smidigt upp malmen. Och här ser vi då hur hästarna
gått många varv runt och bildat den här nedsänkta cirkelformationen i marken. Och de här, som man också kallar för gruvlavar, användes faktiskt väldigt länge, ända fram till 1900-talet. Vid 1900-talets början då inträdde ju industrialismen och man kom med mycket nya uppfinningar som verkligen underlättade arbetet för gruvarbetarna. Och det som introducerades då, det var ju ångmaskinen. Och nu ska vi gå bort och titta på vad man hade den. Ja, nu står vi här vid en stengrund utav det som en gång var ett maskinhus. Och i det här maskinhuset så hade man en ångmaskin. Den var på 8 hästar och gjorde ett mycket större arbete så att arbetet i gruvan blev mycket mer effektivt. Dels skötte den pumpverket och sen också uppfodringen utav järnmalm. Och det skedde genom linor som gick härifrån och bort till gruvkanten. Och själva pumpmaskineriet gick härifrån och bort till gruvkanten. Vi upptäckte också en annan sak, att vid sidan av pumparna så gick det en vattenränna runt hela området här och in i själva maskinhuset. Det vattnet användes dels till ångmaskinen och dels att utföra vaskningen som det hette vid gruvorna. Och det betydde att man blötte ner järnmalmen så att man kunde urskilja gråberget ifrån järnmalmen. Då slog man sönder det och gråberget det hamnade på högarna här ute som vi fortfarande ser. Och järnmalmen den lades i högar. Så när vintern kom så fyllde man sina malmslädar med järnmalmet och tog det vidare till hyttan. Ja, idag så ligger skogsområdet öde och tomt och skogen har återtagit sitt herravälde över området. De byggnader som fanns här en gång i tiden, de är numera i ruiner, som den här dynamitkällan som vi ser här bakom oss. Men fortfarande så ruvar området på en väldigt spännande historia. Och vi välkomnar er att komma och gå vandringsleden och passa på också att njuta av den fantastiska fina naturen.